Hej igen! Nu är det dags att prata lite layout vad det gäller webbsidor och nu ska vi prata layout som vi gör i programkod. För vi ser till att skapa innehåll på vår sida, för vi ser till att fylla sidan med information så behöver vi göra en layout och här har vi ett exempel på hur en layout skulle kunna tänkas se ut. Vi har någon menylist, vi har en header-del, vi har en main-del, någon sidebar och en footer. Det är naturligtvis upp till var och en men personligen när jag ska göra en sajt så börjar jag alltid med att göra en sån här div-layout som jag brukar kalla dem. Och jag brukar ge starka färger på de olika ytorna. Vilka färger man väljer att använda sig av spelar ingen som helst roll. Det viktiga är snarare att man väljer färger som definitivt inte ska vara med i slutresultatet av sidan. Jag brukar använda starka färger för det här. för Genom att använda starka färger på de olika delarna här, att ge headerdelen någon stark blå färg, att ge till exempel en stark grön, knallgul på fot och så vidare och så vidare. Att genom de här starka färgerna gör det så mycket lättare att kunna hitta delarna. Att kunna se var lådorna börjar och slutar någonstans. Att vara säker på att ingen låda överlappar någon annan, någon annan låda och så vidare. Så starka färger på de här delarna. Sen är det ju som så, och det här är viktigt, det kanske framkommer i bilden här, Allting på en webbsida är fyrkanter. Det finns inga ytor som är något annat än just fyrkanter. Allt är fyrkanter. När vi tänker oss en webblayout, tänk fyrkanter. Därför att allting kommer att bli en fyrkant. Man kan fuska lite grann. Du kan lägga saker och ting på varandra. Du kan göra en trekant om du vill det. Men tänk på att det är bara en trekant visuellt. I själva verket är det en fyrkant. Anledningen är mycket enkel. Det finns bara fyrkanter på en webbsida. Att placera saker och placera information på ett sådant sätt att allting blir i en fyrkant. Det är en bra sak att ha med sig. Allting är fyrkanter och fyrkanter är det enda vi kan hantera i webblayout. Så när du gör din layout, tänk i fyrkanter. Därför att det är bara fyrkanter som vi kan göra. Vi kan fuska senare, att rita trekanter exempelvis, men trekanterna är ändå bara någonting som vi visuellt ser. Det som, det, det som finns i de här är just fyrkanter. Sen kanske vi har valt att bara färglägga halva fyrkanten men allt som vi skriver på en webbsida är i fyrkanter. Det finns inga alternativ där faktiskt så tänk fyrkanter när du tänker webblayout så blir det bra. Vad det gäller utveckling av sidor så kommer det nya tekniker hela tiden. Javascript-ramverk. det kommer väl tio i veckan i alla fall. Vissa av de här är helt onödiga att lära sig och vissa är bra att lära sig. Vissa snabbar upp saker och vissa är helt oviktiga. Att lära sig tio Javascript-ramverk i veckan är dessutom en uppgift som är övermäktig de flesta. Så allting behöver man inte sätta sig in i. Men det finns vissa saker som är lite mer grundläggande som faktiskt är bra att lära sig. Att göra layout på en webbsida kan man göra med flera olika tekniker. Float och så vidare är en teknik man kan använda sig av. Det finns en del nyare sätt att göra layout på. Flexbox är ett sådant sätt. CSS Grids är ett annat. Det här är tekniker som inte nödvändigtvis finns. Det är inte något som man laddar ner alltid. Det kan finnas inbyggt i webbläsaren, inbyggt i språket. Flexbox är ett exempel på saker och ting som man kan faktiskt lära sig och använda sig av och se när man väl har lärt sig det hela att saker och ting blir faktiskt väldigt lätt att göra med hjälp av det här ramverket. Så man blir liksom aldrig helt färdiglärd vad det gäller webbutveckling. Det kommer nya saker hela tiden. och En del av de här nya teknikerna är så pass bra att man faktiskt borde lägga lite tid på att lära sig dem. Så håll ett litet öga öppet vad de senaste forskningsrönen säger om olika webbtekniker. För det finns säkerligen någonting som du kan använda dig av, någonting som passar dig helt enkelt. När man tillverkar sidor så är det ganska så sällan som man sätter sig med tomt, blankt webbläsar, editor, papper och börjar att skriva saker från början. Absolut är det som så att eh, nu i skolan så vill vi ju lära er att eh, koda på ett bra sätt såklart men senare så kommer det vara som så att du faktiskt kommer i en situation där du ska leverera någonting professionellt och det ska, gå så snart, så det ska gå så snabbt som det bara går också. Då kommer vi in på olika typer av ramverk. En professionell webbutvecklare sätter sig nog aldrig med en tom webbläsare editor och börjar skriva HTML-taggar rakt upp och ner. De absolut flesta använder ramverk för det här. Det finns flera ramverk som är bra att lära sig. Olika ramverk fungerar bra i olika situationer. Jag vill helst inte lyfta fram något men om jag ska ta ett exempel så blir det i bootstrap. Bootstrap är ett ramverk som är extremt välanvänt på webben idag. Bootstrap är ett ramverk som innehåller grundplåten till en webbsida och kanske framförallt en stilmall som innehåller allt som man kan tänkas behöva. Att sätta sig in i hur exempelvis bootstrap fungerar låter som en bra plan. Därför att genom att använda sig av något sånt här ramverk så kommer du komma fram till slutmålet på ett väldigt bra sätt och det kommer att gå rätt så fort också att göra det. Så läs in dig på lite grann hur exempelvis bootstrap, foundation eller skeleton hur de fungerar och lär dig att bygga sajter med hjälp av de här ramverken. Det är en bra plan tycker jag. <laughs> så där eh. Kursen som vi håller på med det är ju en klientsida-kurs men jag tänkte vi kan väl ändå nämna lite grann om serversidan. Eftersom din sajt i slutändan faktiskt kommer att landa på en webbserver någonstans så kan det ju vara bra att nämna ett par ord om det där också. Vi tillverkar ofta sajten lokal på våran egna dator men vad det lider så ska ju den här webbsidan flytta ut i världen så att säga. Den ska hamna på en webbserver någonstans och eh, det där med att hantera programkod på en webbserver är ungefär lika okrångligt som att göra det på sin lokala dator. Mycket utav det som vi ser på webben idag är tillverkat i något av de här två språken här. POP eller ASP.NET. Det är de två stora valen vi har på himlen idag. Det finns alternativ i Java också men jag väljer att fokusera på pop och ASP.NET eftersom det är de som är absolut de två stora spelarna på banan. POP är ett öppet språk. Det är fritt att använda för alla. ASP.NET är lite mer inlåst och kräver i princip att man kör det här på en Windows-server och det är det man brukar att göra. POP är ett språk i sig och i asb.net kan man välja vilket språk man vill köra. Det vanligaste är att man skriver webbsidor i C-sharp och låter webbservern hantera det där. Så båda språken, både POP och asb.net är tämligen likartade och det de gör är att de hjälper dig att tillverka HTML-kod för det är det som vi gör på serversidan nämligen. Jag vill inte prata alldeles för mycket om det här, men jag vill att ni ska höra talas om begreppen i alla fall. Att vi faktiskt använder POP och ASP.NET på serversidan vad det lider. <laughs> webbsidan som jag tillverkat, den ska ju knappast ligga på min lokala dator. Den ska ju ut i världen på något sätt. Det finns många sätt att använda sig av för att få ut webbsidan i världen och eh, <kör> mig. webbsidan ska ju finnas på någon form av webbserver och eh, den här webbservern kan ju vara en webbplats som vi har någonstans på ett webbhotell. Eller den kan vara en egen webbserver. Eh, att ha en egen webbserver gör ju att du har ett eh, ett eget. Du har ditt egna lilla webbserverskript igång och eh, att ha en egen webbserver är bra i vissa situationer för vissa organisationer. Om du jobbar på en organisation som redan har en serverhall exempelvis. Eller det finns redan en webbserver som du ska göra ditt jobb på. Eller något annat åt det hållet. Det finns kanske en litenhet som håller ordning på alla servrarna som finns i serverrummet. Då kan det vara en bra idé att använda sin egna webbserver. Och en webbserver det behöver vara en tämligen lågspecificerad maskin. Till och med en lågspecad maskin kan leverera väldigt mycket eh, requests av webbesökare. Så Det där kan vara ett sätt att lösa det hela på. Ett eh, lite vanligare sätt skulle jag nog säga är den här modellen. Att använda sig av ett webbhotell. Det finns massvis med olika webbhotell som man kan använda sig av. Jag vill helst inte peka ut någon speciell, men jag kan säga som så att en lätt googling på webbhotell kommer att ge dig svar på massvis med olika webbhotell. De här webbhotellerna brukar vara ganska lika och det som skiljer sig åt brukar ofta vara trafikvolymer som accepteras och så vidare. Jag skulle vilja rekommendera dock att du Först och främst skriver upp en lista vad du har för krav på ett webbhotell. Vilka språk vill du hantera? Vad ska kunna vara enklast? Hur många personer ska kunna använda sig av webbhotellet? Vilka trafikvolymer kan det röra sig om? Att du först gör en lista på vad dina krav på webbhotellet är och sedan ger dig ut och letar efter ett webbhotell som stödjer det här. Det låter som rätt sätt att göra det på. Alternativet att först välja webbhotell och sedan kolla vad de har stöd för, det, det låter som en lite sämre idé. Att göra sin egna kravlista först så att du vet vad du vill ha av webbhotellet och sedan välja de som tillhandahåller det här, det låter som ett bra sätt. De flesta webbhotellen kan även nämnas har stöd för så kallade one-click installers för det mesta. Så vill du ha en Wordpress-sajt så är det oftast bara ett knapptryck och sen så har du det. Eller vill du ha en Drupal-sajt eller något annat så finns det ofta stöd för det där. Vill du ha en webbshop med WooCommerce så finns det oftast färdiga installers för det där så det är redan färdigt från webbhotellets sida. Allt du behöver göra är att bara klicka på en knapp och sen så är det färdigt. Så webbhotell är en sak som vi behöver välja också. <hör> Sådär, underhåll. Ja, vad det gäller underhåll av en sajt så är det någonting som vi i skolvärlden pratar ganska lite om dessvärre. Om ni tänker efter lite grann så den absoluta majoriteten av driften och livslängden på en sida ligger ju just i underhållet av sidan. Det finns många olika typer av underhåll som kan vara viktiga att tänka på. Dels har vi ju rent informationsunderhåll där vi vill se till att hålla den informationen som finns på webbsidan up to date och så bra som möjligt. Det finns andra typer av underhåll också. Koden som levererar dina sidor, den behöver underhållas. Det kommer uppdateringar till datorn i alla fall i de fall som vi använder oss av en egen webbserver. Det behöver vi underhålla. Det finns jättemånga olika typer av underhåll som vi behöver hålla på med den informationen som vi har på webbsidan. Att tidstämpla informationen, det låter som en bra idé. Det här är också en del av underhållet. Om du skriver en bloggpost på hur man gör för att göra någonting i Bootstrap exempelvis, nämn då också när den här posten är skriven. Därför att när du skriver posten och när någon läser posten så kanske det är två helt olika versioner av Bootstrap exempelvis som du använder dig av. Så hur man gör saker och ting beror sig oftast på när du har skrivit det hela. Att underhålla information genom att tidsstämpla saker och ting sätter det i en kontext som gör det mycket lättare för den som besöker sidan att kunna hantera det här. En annan underhållsgrej vad det gäller driften skulle vara hur lätt eller svårt det är för den som slutligen ska ta över sajten som du har gjort att kunna uppdatera saker. Väldigt många uppdragsgivare idag vill ha dig som utvecklare för att göra sajten men vill sen själva kunna ha möjligheten att kunna byta liksom, kontaktuppgifter, telefonnummer, adresser, Eh, enklare saker. Man vill inte ofta kunna, man vill inte kunna vara tvungen att ringa till webbutvecklaren för att säga att vi har ett nytt telefonnummer nu till en av våra anställda här. Så att underhålla den typen av information det är också någonting som vi lägger under innehållspotten eller underhållspotten tycker jag. <hör> Migrera en sajt. Att migrera en sajt innebär att vi flyttar. Det är det som de här flyttfåglarna representerar. Att migrera en sajt handlar om att du ska se till att flytta den ifrån någon plats till en annan. Och eh, det här kan göras olika lätt eller svårt. Eh, migrera en sajt kan innebära att du vill flytta från ett webbhotell till ett annat. Det kan innebära att du vill byta plattform. Låt oss säga att du har haft en Windows-baserad miljö tidigare som du huserar din webbserver på och du vill flytta den till en aspnet sida Kanske på samma server eller vad vet jag. Att migrera en sajt är ofta lite bökigt men det finns mycket hjälp man kan få. Det finns konsulter inom ämnet som man kan behöva ringa för att smidigt kunna migrera en sajt. Det finns många CMSer som har stöd för att på ett väldigt enkelt sätt kunna migrera sajter och så vidare. Det som dock är viktigast när du tänker att migrera en sajt är att inte tappa någon information. Den data som du har samlat på dig, den information som du har skrivit på dina webbsidor den ska vi inte förlora. Att göra backuper och saker och ting är naturligtvis en mycket viktig del i det hela. Att göra backuper och att se att backupparna funkar är en jättebra idé. Jag brukar ofta rekommendera att man simulerar en crash för att se till att kunna återställa sin sajt så fort det bara går. Att återställa en hemsnickrad sajt brukar vara lite småkrångligt, men om du använder dig av ett CMS som exempelvis Wordpress så innehåller Wordpress sådana saker som gör att du lätt kan migrera sajten. Att migrera sajten måste ju inte nödvändigtvis innebära att du vill byta webbhotell. Det kan ju också vara så att du har haft en crash och det du vill är att få din sajt upp och fungera precis så fort som det bara går. Det finns en hel uppsjö av tekniker vi kan använda oss av. Det finns hur mycket hjälpmedel som helst som har att göra med backuplösningar. Men att se till att ha fungerande backuper är precis lika viktigt som allt annat. Vissa sajter kanske är så pengaberoende att du förlorar tusentals kronor för varje minut som en sajt är nere. Och det är inte en situation du vill hamna i. Tänk dig exempelvis att Google eller CDON eller Komplett eller någon av de andra stora butikerna. Tänk dig att en sån sajt skulle ligga nere en timme. Det skulle få ödesdigra konsekvenser. Aftonbladet eller Dagens Nyheters webbsidor. Om en sån sida ligger nere en liten, liten stund så får det fruktansvärda konsekvenser naturligtvis. Så att ha en miljö som gör att du kan få upp en sajt så snart som möjligt det är en tämligen viktig sak faktiskt. Bland de slutliga punkterna vi har här så pratar vi om att avveckla en sajt. Det här är någonting som väldigt sällan går som hand om och det är någonting som nästan alla sajter förr eller senare kommer att landa i. När vi har en sajt så tänker vi oss hur vi ska utveckla en sajt. Vi tänker sällan på hur vi ska underhålla sajten och vi tänker nästan aldrig på hur vi gör för att avveckla en sajt. Men eftersom nästan alla sajter som finns kommer att hamna i en punkt där de behöver att avlägsnas från internet så är det en rätt bra idé att ha en plan på hur vi ska avveckla en sajt. Eh, sajterna som vi tillverkar kanske bygger på något bibliotek och det här biblioteket kanske på något sätt går ur tiden. Så att ha en plan för hur vi gör att avveckla en sajt, det låter också som en bra idé. Ofta så vill du avveckla en sajt men behålla informationen ur sajten, vilket leder oss till att vi vill antagligen migrera sajten på något sätt men på något sätt, tänk efter hur det är du vill gå till väga för att kunna avveckla din sajt. Det låter som en bra idé att ha en plan för det före du sätter igång och faktiskt trycker på off-knappen på sajten. Sådär! Det var allting jag hade för er idag. Det var väldigt mycket tips vi hann att gå igenom. Och eh, jag har ju som sagt jobbat med det här med webbutveckling och webbdesign under ganska många år så jag hoppas att det var en del utav tipsarna där som ni känner att ni kan ta åter av. Vi gick ju igenom allt möjligt, Allt ifrån hur viktigt det är med plugins till snippets till indentering av koden. Allt därifrån upp till att göra enkätundersökningar med Platsbesök och så vidare. Så det var, det var mycket vi gick igenom. Jag hoppas att det var en del tips som du känner att du faktiskt kan använda dig av redan idag. Och kanske några tips som kan vara bra att ha i bakhuvudet om 5-10 år när du sitter där och är en professionell webbutvecklare. Kanske var det till och med några tips som du kan ta till hänsyn när det handlar om någonting som faktiskt inte har med webbutveckling att göra utan något helt annat problem du kan ställa ställas inför. Kafferas till exempel låter som en utav tipsarna som inte är direkt beroende på vad du är för någonting du jobbar med. Men med de orden i alla fall så vill jag tacka så hjärtligt för uppmärksamheten. Och lycka till med utvecklingen av vad det nu för någonting som ni vill göra? Tack!